Kära missionsvän, varma hälsningar från ett bullrigt Beirut. Jag och Carl-Gustaf Severin har varit här över helgen och vi har haft väldigt, väldigt bra tid tillsammans här och fått göra många härliga saker. Vi har åkt runt i landet, tittat på olika saker som sker här och inte minst det härliga som händer nu under helgen, nämligen att vi kunde vara med och proklamera församlingen Livets Ord i Beirut här i Libanon. Och det är ett arbete som har pågått i flera år. Det är Livets Ord i Yerevan, Armenien, som har jobbat in här i Libanon och i Syrien i flera år. Och idag så finns det alltså en församling här med ungefär 100 medlemmar som startades under helgen. Väldigt, väldigt härligt. Många av de här medlemmarna som är här, de kommer från Syrien. De har flytt från krig och eländer. De har missat sina anhöriga. Och det är väldigt rörande. Och faktiskt, man känner sig väldigt ödmjuk inför detta. Att de mitt i allt detta så finns också en hängivenhet, en överlåtelse. Och inte en brutenhet att de är knäckta, utan däremot en brutenhet inför Herren att vad ska vi göra för att evangeliet ska få verka vidare här? Det värsta som kan hända om inte väckelse bryter ut, det är det de säger. Så de har betalt ett stort pris och nu finns de här. Och den här församlingen här arbetar ju naturligtvis här i Libanon. Men kommer också ha en arm in i Syrien. Det är väldigt, väldigt speciellt att få vara en del av detta. Vi har också rest runt och tittat på deras arbete ute bland flyktingar. Och det är väldigt, väldigt rörande att möta alla dessa människor. Men det är fantastiskt också att vi kan faktiskt vara med och göra en skillnad. Och det är det som vi drömmer om, det är det vi brinner för och det är därför vi är här. Tack, så kan du dela lite vad din intryck här? Ja, det har varit fantastiskt att få, som Christian sa, att vara här. Och framförallt få se möta människor som tror på Mellanöstern. Som har fått tro på att vi kan förändra Mellanöstern. Att det finns väckelse att vänta i den här regionen. Här är ungdomar, massor med unga människor vi har mött den här helgen. Fyllda med Gud, fyllda med Guds ande. Och en sak ropar de efter. Kom hit och hjälp oss med bibelskolan. Träna oss så vi kan åka över hela Mellanöstern. När vi mötte ungdomar från Aleppo som har varit med om bomber och sett sina liv raseras där. Ändå så lyser det eld, det lyser tro i deras ögon. Och säger kom hit och hjälp oss. Och det tycker jag känns härligt. Att få ge framtid och ett hopp till Mellanöstern. Så att vi vill bara dela detta. Vi upplever verkligen att vi står inför en dörr som håller på att öppnas in i den här regionen. Be gärna för oss, stå tillsammans med oss. Och egentligen så är det inte för oss, utan det är du tillsammans med oss. Tillsammans så kan vi nå in i den här regionen. Herren är med oss och Gud välsigne dig.